Okay, it also gotta be in percent. Okay. But let me on percent. The first one. Precise. And then there will be that Maria. Okay, men när det handlar om procent. Så pratar vi om hundradel. Då pratar vi hela tiden. När vi pratar om procent, vi pratar om hundradel. Då pratar vi om andel. Okay. Så när vi pratar om procent, då pratar vi om hundradel. Då pratar vi om andel. Okay, och andel kan man skriva i blockform. I decimal form. Och i procent form. Så min fråga är, kan ni omvandla alla dessa? För att börja med. Kan ni omvandla en andel i block form, decimal form och procent form? Okej, då repeterar jag det. Ja, det är någon i alla fall. Så till exempel, om vi tittar på block form. Och sen vi har decimal form. Och i procent. Till exempel här är det en femtedel. Och här är det 0,3. Och här är det 25%. Så får ni tänka lite och kom tillbaka. Ja, jag kommer tillbaka. Jag ska börja snitta mig. Och ni ska omvandla dessa i olika former. Så till exempel jag har i blockform. Ni ska omvandla i decimal och procent. Och jag har i decimal form. Ni ska omvandla den i blockform och procentform. Och jag har i procent. Ni ska omvandla den i decimal och blockform. Jag kommer tillbaka. Okej, vi börjar med en femtedel. Vad blir det i decimal form? Vad säger andra? Okej. Ya, yeah, pensé Andra.
Entonces, de 0,2 y % %. Seguro, Armando. Por your man, who take the sugar percent. When on the share more than 0,2, forget the air sugar percent. On the share into the half. Ahoy. Ya, vet att du visste det till 20%. Hur gör man så här? Noll komma två. Vad gör man då? Man multiplicerar med 100. Precis, så hur många procent är 0,3? 30% Erhan Enur. Oke. Anul Kamatrin itu. By the Ibrox form. By the Ibrox form. Ah. Nah, dah. Ah, hun ringer. And okay, yang tu in hand. Okay. By the Ibrox form. Vi är i 0,3. Vad är det i brockform? Okej, det finns två sätt som jag har sagt innan. Den här beteckningen betyder hundradel, så det kan vara 30 hundradelar. Alla fattar, ha? Den här beteckningen, procent, betyder hundradel. Så 30% betyder 30 hundradelar. Fattar ni? Okej. Och här också, det är också 30 delar. Nu har vi två som ska vara lika. Vad ska vi göra så att de blir lika? Som ni ser här. Ja, vad säger du, Shari? Okej, då vi dividerar du. Perkutan dengan man, iyo sari tretion. Sehar ada tretion. Okay, nah ada 7% BRDI. Decimal form, Brock form. En fjärdedel, det är bra. Och i decimal, 0,25. Hur fick ni en fjärdedel? Det vet ni redan. Det visste ni redan. Okej.
det är 25 hundradelar. Och sen man förkortar det med 25 så får man en fjärdedel. Okej. Det måste ni träna mycket för den här. Egentligen den här som jag har gått igenom nu är ju i B. Grupp B. Så går man igenom den här mycket. Men i CD, grupp CD så går det här, ingår inte den här. Men jag bara repeterar. Okej, hur räknar man med procent? Till exempel, jag vill räkna andelen. Hur ska jag räkna andelen? Andelen är, som jag har sagt innan, det är hela tiden i blockform, decimalform och procentform. Så till exempel här nu. Jag har ett exempel här. Till exempel, hur stor andel är 5 kilogram av 20 kilogram? Hur skulle man räkna det? Varför det? Hur fick du 24% där? Då har du jättestor problem med det. Ta bort det där som du har tänkt. När man räknar med procent, man måste tänka på. När man räknar med andelen, man måste tänka på delen. Och sen dividera med det hela. Okej. Jag har en triangel här som jag brukar visa mina elever. Så har jag delen där. Och sen hela här. Så har man andelen. Okej. Andelen kan man räkna med brockton eller decimalton. Men inte med procent. Okej. Så för att räkna andelen. Hur stor andel? Så dividerar vi. Om jag skulle täcka över andelen där så ser ni att delen dividerar med hela. Så delen är ju 5. Och hela är ju 20. Alla fattar? Så är det där, om ni förkortar den, det är ju fem, så är det en fjärdedel. Så en fjärdedel är i decimal 0,25 och i procent 25. Okej, så är det inte 4%. Eller 40%. Okej, så kom ihåg det. Att delen är uppe och det hela är. Så nu. Ja. Ni ska titta hela tiden vad som finns eller angivet i uppgiften. Och sen räknar ni. Så till exempel.
Vi skulle räkna hela och räknar vi då om ni tittar på triangeln där. Hur skulle vi räkna? Det bästa här är att vi ska räkna andelen med decimal. Okej. Så hur skulle vi räkna hela? Så ser ni att jag skulle täcka över hela här. Där. Ni ser inte den hela. Så jag ska dividera delen med andelen. Alla fattar. Okej, om ni tittar på min triangel här nu. Om jag skulle räkna delen, så tar jag bort hela. Om jag skulle räkna hela, så tar jag bort hela från triangeln. Jag tar bort hela från triangeln här. Så. Vad ser ni då? Ja, delen först, va? Delen först, dividerat med andelen. Alla fattar. Okej, så jag skriver hela igen här. Så om jag skulle ta bort andelen då. Så, hur ska jag räkna andelen? Precis som vi har gjort där innan. Okej, så jag ska skriva igen andelen. Om jag skulle räkna delen då. Jag skulle räkna delen. Nej. Jag ska ta bort delen där så att ni ser. I er bok kan ni täcka över där. Så att ni behöver inte sudda hela. Så jag ska ta bort delen. Hur ska man räkna delen då? Då multiplicerar man det istället. Andelen i decimal. Multiplicerar man hela. Så här är delen. Okej? Alla fattar det. Vad säger andra? Intel. Okej. Oj, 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 oj. Varför låter det för mycket din... Din mikrofon. Du rör dig för mycket. Hej, vem är det här? Adrian. Du. Okej. Då är det på torsdag. Då är det på torsdag. Vad sa du? Aha. Är det Feven? Okej. Okay. Jag har lektion just nu, Feven. Ja. Jag hälsar på dig senare efter. Eftersom jag spelar in det här. Okej. Så, vänta lite. Det kom nu. Okej. Okay. Ja. Nu ska vi titta på jämföra. Jämföra. Priser till exempel. Vi kan jämföra priser. Eller jämföra hur lång är ena och hur kort den ena jämfört med den andra.
vi ska jämföra två. Vad heter den nu då? Två priser, helt enkelt. Och hur man räknar det. Titta noga nu. Till exempel, ni gick i affär. Så ser ni att det är... Då ser du, normalpris brukar man se, va? Normalpris, skriver där. I en jacka till exempel, för en jacka, 1750. Och nu ser vi 1750. Så frågan är, hur många procent har det gått ner? Eller hur många procent är rea till exempel? För att räkna den här, ni måste först räkna ut skillnaden mellan normalpriset och reapriset. Så till exempel nu, vi har 1750 minus 1750. Då har vi 500. Och det skriver jag här nu, förändringen. Eller, därför det kan hända att förändringen, det där skriver jag här, skillnaden dividerat med dåpriset, alltså det gamla priset, eller normalpris. Okej. Precis. Så, vad blir det då? 500 dividerat med 1000. 1750. Så har vi 0,258. Hur många procent är det? Hur många procent är det? Vill ni göra jag använder omvandla den i en decimal? Så det är ungefär 28,6. Eller hela procent, då blir det 29 ungefär. Okej. Frågor hittills. Det är jättemycket jag har gått igenom. Och de flesta som jag, de två sidor som jag har gått igenom här egentligen i B. Alltså, det måste ni kunna redan innan ni kommer till C. Men jag gick igenom den här gör vi sin C och D. Okej, en annan situation. Till exempel, hur lång är du, Sharif? Hur lång är du? Hundrasextiofem. Och Nick är 160 centimeter. Så frågan är hur många procent längre
Sheriff. Sheriff Lengren. Och den andra situationen är ju hur många procent Nick kortare än Sheriff. Nej, aldrig. Det är inte samma fråga. Okej, hur ska ni göra det här? Så igen, ni ska ta skillnaden mellan den som ni ska jämföra. Så är vi 165 minus 160, det är 5 centimeter. Alla fattar det här. Men ni ska tänka på en nick där och en sheriff där. Så när ni ska göra jämförelse, den som kommer att skriva som nämner det här, är det jättebra. Här, den som ni ska jämföra. Jättebra, då är de inte lika. Ja, okej. Sen dividerar med 160. Så är det 0,0325. Och här. Hur många procent är det? Nej. Vi skulle ju omvandla, sa vi. Okej, som vi har sagt innan, hur omvandlar vi? Vi multiplicerar med 100. Då gör vi det. Ja, vi ska multiplicera med 100. Precis, det är 3,125. Och den andra. Procent alltså, vi pratar om procent. Ne? Hur många procent är det? Hur gör vi när vi multiplicerar med 100? Vi flyttar kommatecken i mot höger. Först 1, 2. Alla fattar det. Kapitel 1 är det. Ni ska inte glömma kapitel 1. Och kapitel 2. Och kapitel 3. Okej? Yes. Ska vi titta på promille? Okej, okay, kapitel promille har vi. Mille betyder tusendel. Så det här är tusendel. Tusendel. Det är samma sak, exakt samma hur man räknar som procent, men det bara vi pratar om tusen. Så till exempel jag har 30 promille, så skriver man promille med 2 nollor där nere. Det här betyder 30 tusendelar.
Paganetes. Okay. Debe ti dar Ya. Se de exact sama in tesis semi. So, omi exclusive. A, därför vi dividerar med 1000. Till exempel, vi hade 30%. Så det här betyder 30 hundradel. Därför det på grund av den här beteckningen. Och sen dividerar med 100. Det betyder att vi ska flytta kommatecken två gånger till vänster. Så 0,30 eller 0,3. Men om det är promille, då dividerar vi istället med 1000. Okay. Nej, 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 man byter inte plats. Vi flyttar kammartecken tre stycken, tre gånger mot vänster. Ja, men titta här. 27 promille då. Så att det ska vara visa att det här är intressant att du säger. Så har vi 27 hundradelar, 1000 delar. Det här är det kammartecken just nu. Så 1, 2, 3, så är det 0,27. Så vi har inte bytt något. Det här kan man skriva 0,030, samma sak där. Här kan man skriva. Okej, okay. Det är samma sak här, det är 27%, det är 27 hundradel, då har vi 0,27. Okej, därför vi flyttar våra två gånger. Okej. Ja. Så om jag säger så här, att ni omvandlar det här 0,037 i promille, alltså i promille, vad skulle ni göra? Och ni ska omvandla 0,037 i procent, vad skulle ni göra? Det här är ju 0,037 i procent och 0,037 i promille. Vad ska vi göra? Ska vi multiplicera eller ska vi dividera? Precis. Vi multiplicerar den här med 1000. Jättebra. Nej, promille. Det blir det här 37 promille och den här. Ja, vad blir det då? Va? 3,7%. Okej, frågor. Alla frågor, Anna, frågor i del? Nej? Okej. Jag ska titta på den sista som jag skulle gå igenom den här idag. Den lär om procent. Procent.
and him. Okay? And let him present them. Okay. For example, we think of social democrater, no? Och moderater. Så är de socialdemokraterna har 26% del av kanske det för A del av rösterna, moderaterna har 20%. Så nej, förlåt, det är ju jag vill säga. 26% vi säger när det var sista resten av valet tusen sexton säger vi och sen 2000 före det 2012 då? Är det 2012 då? Före 2016? Vad säger ni? Ja, jag säger 2012 då. Varje 4 år va? Ja. Men det var inget val förra året. Nej, det var inget. Det är nästan år som är valet. 2018 är det. Nej, aldrig med 17. Det är hela tiden jämna år. Mm. Ja, 2018. Så det måste vara 2014. Okej. Så det är deras de fick inte så många röster så de fick bara 23%. Alla fattar. Okej. När vi pratar om procentenheter, frågan här är hur många enheter. Så, hur många procentenheter fick deras röster? För er, ja, då skriver man 26 plus 23 är lika med 3. Men man måste skriva procentenheter. Alla fattar. Den andra frågan är det ska vara röster. Okej. Hur skulle vi räkna den här? Nej, det är ju 3% en hel del. Inte 3%. Vad ska ni göra? Ni ska dividera från vad sa vi innan? Vi ska dividera från det gamla, alltså då. Okej, så skillnaden är ju 3. Dividera med 26. Alla fattar det. Mm. Så kom ihåg att det är hela tiden skillnaden. Dividera med gamla värde säger jag.
Okay. Do. So three. Three dividere man. Six. Non comma. At. Forma of percent. Oi, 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 quan ska vi göra? Ska vi dividera eller ska vi multiplicera? Ja, vi ska multiplicera med 100. Så vad blir det då? Precis, 11,5%. Vi ska flytta kammatecken två gånger till höger. Det kapitlet, 11,5. Så, jag har gått igenom jättemycket idag. Det betyder att ni har mycket att tänka. Så enligt vår planering då, innan jag